Nästa. Det här är bara för matte 2-bindet då. Finns det något värde på talet a så att uttrycket x upphöjt till 2 plus a innehåller faktorn x plus 7? Och svaret är ja. Varför det? Därför att om jag skulle skriva här minus 49 där, så har jag x plus 7 som faktor x minus 7. Så a måste vara negativ 49. Så att jag får x plus 7 som en av de faktorerna. Det behöver inte vara att det är den som är faktor, innehåller bara. Så a är lika med negativ 49.